Jag har ett brev som jag brukar ha. Men den här gången kommer vi inte utnämna någon storbonde, utan jag kommer dela ut en amulett. En amulett som kan ha stor betydelse för att vinna farmen. Kalle, fyra amuletter. Vill du ha en femte? Det ska jag inte tacka nej till. Hasse, två amuletter. En. Det här är en bara. Vad säger kanske du två, ja. Vad tror du? Stora förhoppningar. Så nöjd ut redan. Ska vi läsa brevet? Kära farmare, lycka till under finalveckan. Och må bästa man eller kvinna vinna. Min uppgift är att välsigna en farmare med en extra amulett. Och den jag valt har sedan första dagen på farmen tagit emot mig med öppna armar. Den har även blivit en god vän som jag önskar all lycka och välgång. Hasse, förvalta din extra amulett och kämpa på. Jag håller tummarna. Du ser. Jävla nöjd du ser. Det är klart. Klart jag är nöjd. Jag kände mig väldigt stolt att hon valde ut mig bland de fem som var kvar. Så jag säger tack, Inge. Grattis, Hasse. Tack. Två amuletter. Bra fångat också. Nu är det dags att avgöra det här. Finalvecka. Fem kämpar. Lycka till. Tack. Vi ses snart igen. Tack. Du. Grattis. Känns det bra? Ja, det är klart det känns bra. Mm.